2008, Amsterdam. Per Gessle på soloturné genom Europa. Det hade tisslat och tasslats en del bland fansen. Var det sant? Skulle Marie dyka upp? Var hon så frisk som hon skulle klara det? Ljuset släcks ner. Det är dags för extra nummer. Publiken är tyst. Det går några sekunder som känns som en evighet. Och så tänds lamporna på scenen och ut stegar Marie. Hon ser lycklig ut. Överlycklig. Per ler från öra till öra. Men deras glädje är ingenting mot publiken som fullständigt vrålar. Marie går fram till mikrofonen. Per slår an första ackordet. Det som sen följer är sann magi. Marie sjunger. Lay a whisper on my pillow. Leave the winter on the ground. Men överröstas av en euforisk publik. Fansen är i upplösningstillstånd. Är det sant? Ser vi det vi ser? Och sen så ett annat minne som dyker upp som är ett av de häftigaste upplevelserna jag varit med om. Och jag blir alltid lika berörd när jag tänker på det. För Marie var ju så sjuk och hon var uträknad och det var liksom inte roligt. Men så var vi ute på den här turnén Gessle Over Europe. Och då spelade vi, tror jag, i Amsterdam här för mig. Och Marie var där och så blev det så att okej, hon skulle komma och gästa nu och sjunga 2 låtar. Och publiken visste ju inte om det. Så att plötsligt stod vi där på scen och så sa Per, ja, jag skulle vilja introducera Marie Fredriksson. Och så gick hon in vingligt som det var liksom, ömtålig var hon, och sjöng Must Be Love och The Look. Och jag stod och grät så bara rann tårar på scen, för den reaktionen från publiken var ju helt fullständig. Ja, du ser. Det går inte av för hackor. En och annan sjöng med, kan man säga. Marie hördes knappt. Folk grät av lycka. Folk skrek av lycka. Folk nästan svimmade av lycka. Marie var tillbaka. Och hon lät fantastiskt. Det sa alla. Även om det hade varit svårt att höra på grund av allt liv i publiken. Men det bästa av allt, hon själv strålade. Hon var där i nuet. Och hon älskade sin scen. Det var där hon hörde hemma. Det var där livet kom tillbaka på riktigt. Det var där hon kände sig fri, kände sig som Marie. Vad de kanske inte visste just då var att några månader senare skulle Roxette ges ut på den längsta turnén de gjort. Det blev succé överallt. Fler och fler datum lades till. Fler städer, fler flygplatser, fler hotellnätter. Men ingen klagade direkt. Roxette var tillbaka där de skulle vara. När turnén väl var över hade de mellan 2009 och 2016 spelat över 250 konserter. Alla världsdelar hade ännu en gång betats av. Idén med att spela in en turnéskiva lik Tourism som gjordes under Joyride-turnén följdes upp med skivan Traveling. Även den till stor del inspelad på diverse obskyra platser som hotellrum, stängda pianobarer och soundchecks. Och 2 nya studioalbum, Charm School och Good Karma, kom också till. Men det fanns en verklighet också. Att komma tillbaka från en så pass svår sjukdom som Marie hade drabbats av är aldrig enkelt. Resandet tärde på kroppen. Att stå på scenen var den överlägset bästa medicinen. Den värmen slog alla tabletter och annat. Åtminstone kändes det så för Marie. Men sjukdomen som hade satt klorna i henne blev till slut ett berg som inte gick att kliva över längre. Läkarna hade länge avrått henne från att ge sig ut på resor över hela världen. Och nu började Marie inse att de hade nog rätt. Turnerandet fick läggas på hyllan för en tid. För att kunna vila upp sig och återfå kraften. Lay a whisper on my pillow. Leave the winter on the ground. I wake up lonely. There's air of silence in the bedroom and all around. Touch me now. I close my eyes and dream away. You must have been in love, but it's over now. You must have been good
but I lost it somehow. Must have been love, but it's over now. It's where the water flows. It's where the wind blows.